Max och Hanna. Ja, det var ju en hel del udda rörelser där, Tobbe Blom. Ja, det var det, banne mig. Och det är nog många som blir imponerade av det här, men inte jag. För mig är det en helt vanlig lördagkväll hemma med gumman. Hon åker upp och ner, slängs fram och tillbaka. Nej, men vet ni vad? Jag tycker jättemycket om er. Jag tycker om det här minimalistiska. Jag tycker att det är innerligt och finstämt. Det är på riktigt någonting som jag skulle vilja stoppa in i en Cirque du Soleil-akt. Fantastiskt, jättebra. Jag håller med. Vad fint sagt, Tobbe Blom. Tack. Jag håller med allt han sa. Jag egentligen vill jag bara tillägga att jag tycker att ni... liksom det här lilla farliga som när du dyker rakt ner utan att hålla och ansiktet så här... Sluta med det, jag blir skitnervös. Och sen vill jag tillbaka det här huvudet. Nej, gör det inte! Gör det inte! Exorcisten! Det där är så djupt obehagligt. Jag önskar att jag hade vetat om det så att kunna varna känsliga tittare. Men nej, tyvärr, det bara skedde helt spontant till. Byter ni plats också nu? Ja. Robban. Vad ska vi kalla det här? Jag skulle kunna kalla det för en slags poetisk gestaltning av ett gammalt rostigt förhållande. Med inslag av det farbror polisen brukar kalla för lägenhetsbråk. Jag tycker i alla fall att ni har en alldeles egen och unik stil. Fortsätt med det. Tack, Tobbe Karlsson. Ja, ni verkar verkligen ha huvudet på skaft ni två. Hanna verkar vara en munfull. Jag tycker att ni var helt magiska igen. Jag tycker ni är underfundiga, jag tycker det är fyndigt och väldigt intelligent. Vill tack, säga jättemycket mer av er. Tack, Jörgen. Jag måste fråga, ni vill ju inte ha någon rekvisita för att den bara går sönder. Men alltså, en kropp kan ju också gå sönder. Är det någonting som är helt på dig? Ja, på mig är ganska mycket helt. Det är mest Max. Min nacke och min vänsterfot, det är bra. Är det bara nacken och vänsterfoten som är hela? Kan man väl säga. Hoppas det som är inne i huvudet också. Är det värt det då? Det är det, helt så. Tycker du också det? Ja, det är inte du som går sönder. Där är de, Max och Hanna.